Det är dåligt med vatten i Ångermanälven, liksom i övriga norrländska älvar denna höst. Men det ska väl så småningom ordna upp sig för både flottning och kraftförsörjning. Och i den optimistiska andan har Nämforsens kraftverk invigts. Vid Ådalsliden står folk i väntan på extratåget från Stockholm som har prinsessan Sibylla ombord. Det är hon som ska inviga den nya anläggningen. Här har prinsessan stigit av tåget och välkomnats av sina två kavaljerer för dagen, landshövding Statin och vattenkraftschefen, generaldirektör Borgqvist. Vägvisad av landshövdingen och generaldirektören går nu prinsessan Sibylla upp mot kraftstationen. Som tågsällskap har prinsessan utom sin uppvaktning haft kommunikationsministern Torsten Nilsson och en hel rad representanter för militära och civila myndigheter. Här visar överbefälhavaren solig brittsommarmin och milochefen general Totti saknas givetvis heller inte. Sedan generaldirektör Borgqvist beskrivit det stora bygget ledsagar han prinsessan till talarstolen. Naturen och arbetet hyllade prinsessan i sitt tal och så var Nämforsens kraftverk invigt och flaggan kunde gå i topp. För en närmare besiktning av anläggningen. Det är generaldirektör Borgqvist som är prinsessans ciceron. 20,5 miljoner kronor har utbyggandet av Nämforsen hittills kostat och arbetsstyrkan har varit uppe i 540 man. Anläggningen är beräknad för en effekt av 46 000 kilowatt vid 22,5 meters fallhöjd, men vid rikt vatten kan den utnyttjas till 55 000 kilowatt. Just nu är vattentillgången emellertid allt annat än riklig, vilket inte minst flottningen fått känna av. Mycket tack vare riksantikarie Kurmans envishet har de berömda hällristningarna vid Nämforsen räddats vid utbyggandet. Det utgör nu en förnämlig turistattraktion alldeles vid sidan av kraftverket. Det är antikvarie Hallström som visar prinsessan hällristningarna, den största samlade grupp man känner från hela norra och mellersta Europa. Ja, så kan alltså det stora riksnätet påmatas med ytterligare 230 000 volt.